Hallå! Välkomna tillbaka till Fiskarna 98 och ännu ett avsnitt av World in a Jar. Vi är tillbaka i den här glasskålen och vi ska ta och se om vi hittar några intressanta saker i detta avsnitt och se om vi kanske kan ta oss till några fler öar. Eller öar, det är ju glasskålar. I princip allt utom där, och där har vi någon i bokhylla också. Det finns mycket att titta på. Men jag ska se här. Oh. Vi har den här monsterspanen. Och jag funderar på, kan vi göra någon farm av något slag, tänker jag. En spindel, vad är det man kan få? Åh, där var det lite diamant. Det tar vi emot. Man hör ju hur lavan bara bubblar någonstans i närheten. Så där. Tar. Där var det lite mer diamant. Djur. Så. Tar de här diamanterna. Så ska vi se vad vi har mer för något. Vi kan gå upp och ta en titt om vi ska. Våga ner. Jag funderar på, kan det vara något där uppe? Vi gör så att vi går upp och tittar. Oj. En liten miss. Ah. Missa. Får se om vi hittar något. Står det? Yay! You found the secret room! Jag hittade hemliga rummet. Och här var det ju fullt med diamanter, massa rustning också. Tar vi på oss den. Och här är en uppsättning till av diamantverktyg. Bra, då vet vi det. Så. Då tänker jag så här att sen kan man ju. Vi ska få bygga någon typ av uppgång hit så man kan klättra upp hit sen. Sådär. Men nu var inte det där riktigt bra. Det ser att det börjar bli dag också. Frågan är nu vilken ö som vi känner för. Oj. Aj! Det där var inte så smart för jag behöver mat. Mat, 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 mat. Var kan jag hitta mat? Aj, där gick den pickaxen sönder. Så vi lägger. Får se, jag får bygga en till kista. Vi har ju när det där trädet har växt upp. Så. Så kan vi lägga lite diamantverktyg där. Så vi lägger undan alla diamantsaker där. Så. Och så har vi diamantverktyg. Men. Frågan är det, jag tänker dit skulle jag vilja ta mig. Till den där. Och där är en creeper också. Ner med dig. Vill jag så att vi lägger ner trät så länge där. Och där fick vi en sapling. Men frågan är, bästa sätt att ta sig till den där svampön. Hur mycket sten har jag? Jag har inte jättemycket så jag kommer ju behöva mer känns det som. Nej, vi provar. Så. Så. Och så hopp. Kom igen. 2. 1, 2. 1, 2. Nästan uppe. Svamp, svamp, svamp. Så. Då är vi på samma nivå som glaset. Och det krävdes inte jättemycket sten.
Så. Då gör vi samma sak som vi gjorde tidigare. Att vi bygger en väg här. Eller väg. Det här är inte så mycket väg, men... Så jag inte behöver oroa mig att jag ska falla ur. Så. Så. Så, kom igen. Så. Så har vi en till. Likadant. Jag funderar på att jag ska byta ut det här till trappor sen. Sen det hade jag tänkt göra ganska snart. Så. Men för det behöver jag mer trä. Och vi springer ner. Och här var det massa saplings. De kommer man ju sätta ut sen. Lite senare. En sån. Som vi kan göra till sån ett. Nej, jag har en crafting table där. Det var ju små. Men det är bra på ett sätt ändå att man alltid har ett crafting table på sig. Så, börjar med 20 trappor. Det borde ju räcka. Aha. Den hamnar fel. Så. Sådär. Den ska vara där och ta bort den. Så. Sen tar vi sten där, sten där, sten där. Och nu måste jag gå och hugga lite mer sten. Så då går vi in här. Så. Så får vi se, här är vi bedrocken. Så vi kan ju samtidigt sen också se till, eller vi kan ju börja redan nu men att med att bygga oss upp till. Jag hade ingen spade på mig. Vi kan ta horn. Så. Så. Och här var det massa svampar. Ska vi se, nu är det bara att börja sen er och leta efter tvättsvampen. Och se om den finns här. Eller det borde finnas någonstans. Vi gör så, vi hugger ut. Oj. Så. Kom igen. Kom igen, kom igen, kom. Skulle vi ha lava så jag kan göra en enchantment table. Då måste jag ha lava. Så jag kan göra lite obsidian. Där var det guld också. Och där har vi, oj vilken tur vi har. Sponge. Sponge. Då så, då har jag egentligen mål. Det stora mål för att leta efter de här tvättsvamparna är ju redan klarat för den här ön. Men det är ett bra sätt att få byggmaterial här. Så det går ju också att göra en kullerstensgenerator. Men det tar mycket längre tid och det känns mycket högre än här man kan hålla på och göra så här. Och här kan man ju hitta något annat samtidigt. Så, guld. Så har vi lite redstone. Så fortsätter ska vi se. Och jag börjar svälta också. Inte riktigt. Nej, nej! Så. Där ska vi ta bort. Så ska vi sätta sten där. Sten där. Sten. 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 Sten.
Stenar överallt. Sten. Nej. Så ska vi inte sätta den. Och så ska vi, men där ska vi sätta som ett tak. Det gick inte. Så. Kom igen. Kom igen. Så. Så, då ska vi sätta ut lite facklor här. Sätt en fackla där och en fackla där. Ja, det har kommit mer träd. Riktigt många träd. Kan jag lägga in nästa sponge. Lite lapis, kan jag lägga in lite röd sten. Så vi gör så här att vi tar och gör en till kista som vi bara har för tvättsvampen. Ska vi sätta det så. Vi gör alltid ett sånt trä. Och så gör vi. Vi gör tre kistor när vi ändå har det på. Så kan vi göra en sån. Och så har vi en. Två sponge. Så gör det så att. Kan man sen bara dumpa in allt sånt här. Här sen. Då vi gör så att vi bryter ut den. Och så gör vi den till en dubbel istället. Så. Och så kan vi lägga ytterligare en kista i så länge. Just det, jag kan ju göra järn. Ska jag göra för? Har jag någon järn? Där hade jag. Så då gör jag ju ingen ugn. Så. Då ska vi se. Vi gör så att tar den och sätter en ugn där. Sätter en kista där. Och sen är det bara att dumpa in allting. Dumpa in allting. Så. Vad kan vi behöva? Kol och träd. Där kan vi göra lite fler facklor. Guld, järn. Där kan vi smälta det som vi har. Vi ska göra. Oj. Så en hink. Lägg undan järnet. Sätter tillbaka det på sådana ställe och sen skövla allt gräs och sen få några vanliga seeds. Kom igen. Kom igen. Vilken blomma. Så. Då gör vi så här att vi tar bort det här trädet. Sen ska vi göra en farmer. Tänk att den kan vi göra 3x3 där. Nu är frågan hur vi ska sätta den. Jag vill ha en spade först. Sten har jag där. Där hade jag ett trä. Just det, jag har ju fått göra med antarktik, men ja. Nu så får vi se. Där sätter vi den. Och så tar vi vatten. Där. Och så tar vi vatten till. Och så tar vi och gör. Så där. Så här att jag ska hämta lite sten bara. Jag tänker som så att jag kan göra istället, just det, för jag har alla ugnar här nere.
tänker att istället för att göra på det så tänker jag att sådär, jag heter cobblestone wall. Och den sätter vi så, tar bort den och så får vi en ljuskälla på det där sättet. Sen är det bara att sätta ut de här fröna. Lägg in alla saplings. Kan lägga in trätor. Där var guldet färdigt. Ta guld och järn och smaragd. Lägg i den här. Det är så. Nu är ju frågan, för jag kommer behöva mer. Jag tänker så att jag får bort. Aj! Jag lägger av armen någonstans. Lägger av min rustning. Eftersom jag kommer snart svälta. Men vi får gå upp där och kolla om du kanske har sparat några monster. Nej, det har jag inte gjort. Jag behöver liksom nånt. Jag skulle behöva lite skelett som skulle kunna ge mig ben. Det skulle underlätta om jag skulle så att jag kan få ben, så att jag kan få saker att växa lite fortare. Okej. Vi gör som så vi ändå att vi fortsätter leta efter lavan. Tänker jag. Så. Ja, här var spawnen. För lava kan innebära att jag kan få obsidian. Och obsidian. Ja, det är så kan man. Oj, där sprack den. Av obsidian så kan man göra enchantment table. Oj, han är redan. Ingenting i den ugnen. Här har vi massa loppis också. Här har vi massa kol. Vart? Där var en diamant också. Där var en till. Frågan är bara, var är? Vi får göra en liten brygga här. Där var det diamant. Men vi vill ha min lava, jag vill ha lavan. Nu låter det. Aj då, nu håller jag på att svälta. Då gör jag så att jag går upp och så att jag inte behöver tappa bort grejerna. Nu borde ju inte det ske i alla fall, men det är skönare om man har allt på samma sätt. Aj. Det är på hard. Ja, det är det. Liksom såhär, bara vänta in sin egen död. Om då pinnar kan jag göra till facklor, så. Lägga hit en mossy cobblestone. Aj, buff. Aj, igen. Aj, kom igen nu. Aj. Och så spawnar man ju här uppe. Så då måste man hitta en väg in. Var är den? Det ska finnas ett hål här någonstans. Här var det. Aj. Nu ska jag förlora en massa levlar nu. Så ska vi göra ordning lite här. Vi
lägger alla grejer som vi vill ha dem. Så. Så fortsätter vi i jakten på lava. Alltså ett sen så kommer ju den här behöva huggas ut helt och hållet. Sen såklart vill jag ha lava. Det är bara att ta sig dit. Men jag behöver mer sten i så fall om jag ska ta mig dit. Och jag känner att jag måste ändå slå i kor och så innan jag har. Ja, man ska fundera på att börja påbygga någon variant av träfarm också utanför. Så att man har lite plats för sånt. Eller för sånt. Så man har för träd så att de kan växa även ute i. Inte i det fria, men eller vad jag ska säga. Så man har lite större plats. Det är nog vi funderar på. Men det får vi göra sen. Just nu försöker jag hitta lava. Fortsätter upp här. Finns det någonting här uppe? Har det varit så att det har spånat något? Ingenting här. Ingenting här. Det är en creeper. Fast den har jag inte så mycket nytta av. Det är ju mest, eller mest, det är ju bara skelett som jag egentligen vill åt. För tillfället. Är det längre upp? Ah, är det där nere? Vi gör så att vi hugger runt. Sådär. Oj, där. Försvann den. Sådär. Oj, nu har det spalat en spindel som ser ut att ha styrka på sig. Jaha. Men den hade ingen styrka att stoppa mig. Där sprack den. Jag får hämta en diamant. Eller en diamanthacka. Det är inte så pjåkigt när man liksom bara är den gick sönder och får hämta en diamant istället. Aj. Typiskt, jag regenererar inte. Ta den där diamanten. Och så fortsätter att leta efter lava. Det är lite så här att jag måste hitta på. Aj! Jag måste hitta på. Just det. Hur mycket tråd har jag? 3. Jag kan ju ta spindlarna och kanske få kunna få ihop till en säng. Vi ser om vi kan få. Så ja. Ta bort de här. Och så en Enderman också. Det var inte så kul. Aj. Så. Ge mig tråd. Tråd sen tidigare. Oj. Det var inget problem. Jag hade ju mycket tråd som helst. Nåja. Nåja. Då behöver vi inte fundera på det. Utan att då kan vi göra en säng. Och med den, när jag har gjort sängen så har det även börjat bli dags att runda av det här avsnittet. Vi ska se. Där är vi 2 upp till. Så har jag
Där har vi trä. Vi gör om allting till plankor. Så där. Så har vi fått en säng också. Det var bra det. Så. Eller vi gör så att vi lägger stenen i botten. Så att den kan fyllas ut. Så. Men då har jag en säng också. Och vi sätter ut den. Sätter bara ut den där. Så har jag den. Till när det blir natt nästa gång. Men som vi ser, vi kan titta runt lite. Vi har nått alltså till svampen. Eller vad heter det? Mycelien. Mycelium. Sen vad har vi kvar? Vi har ju tagit oss till. Oj, här är det ruttet kött. Vänta, är det bara en ko? Oj då. Ja, vi får se. Det verkar som att det är en hel del djur som har försvunnit. Eller? Jag vet inte. Ja, oavsett. Det får vi ta och titta på i nästa avsnitt. För då får vi titta vidare på lite här. För då får vi se vad vi ska göra då. Men kanske börja planera en mer genomtänkt träfarm och inte att det ska växa trä här inne så man får lite andrum. Och så får vi se om vi kanske kan hitta lavan i nästa avsnitt. Men ja, tack för att ni tittat och ni får jättegärna tumma upp videon om ni har tyckt att den har varit rolig. Och så får ni jättegärna skriva kommentarer angående ja, vad ni tycker om serien. Och så får ni även gärna slänga in en prenumeration på mig. Så behöver ni inte oroa er att ni missar någonting av kommande videos. Så tack och bock från mig, Firen.